Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till del 18 blir det, tror jag. Ungefär. Och, var är vi någonstans? Var är vi någonstans? Vad heter du? Scorch? Det ska jag berätta för dig. Vi är på Kashyyyk och vi ska strida mot grodor. Det är sådana här man inte väntar sig att se på Kashyyyk, kan jag ju säga. Och sist hade vi en liten Wookiee-fight och den var ju väldigt så här fin. De skjuter från alla riktningar. Skydd! Och de där kan jag ta upp, men det vill jag inte, för jag vill ha mitt maskingevär istället. Det här är inte maskingeväret om ni undrar, utan det är det jag hade förut, men skitsamma. Okej, okay, nu verkar det lugnt. Inte. Die. Okej. Okay. Och nu dör jag min vän med, det var ju väldigt smart. Nej, det gjorde jag inte. Jag trodde det, men det gjorde jag inte. Det var inte bara. Okej, vi kan hit. Oj, shit! Ta slut! Fiende. Vad ligger här för någonting? Bomber, typ. Typ flash grenades. Men gud, vad många det finns! Nu healar jag mig här. I will heal myself. That is very important. Ni kan också heala er. Det behöver ni. Okej. Okay. Om jag håller på och gör den här så länge. Spränger den här dörren. Okej. Okay. 3, 2, 1. Jag äger på skjuta. Inte. Det är så läskigt för när man hoppar i det här spelet. Då blir det sån här gravity hopp liksom. Så när man har kört till exempel typ kod eller någonting vanligt FPS-spel. Då blir det liksom jätteovant. kom igen. Okej. Vad mörkt det är här inne. Kan man öka ljuset? Kan jag måste kolla det. I have to check that. It doesn't seem so. Oh, here. Kan vi ändra ljusstyrkan? Lite till va? Lite till. A little bit more. Okej, vi kör på fulla nu då. Se hur det ser ut. Oh shit. Där står du. Där står du och tittade. Ja, men då går vi vidare då, grabbar. Eller vad säger ni? Vad är det här? Det ser ut som en helt vanlig död. Oj, shit. Okej. Jag ska slicea dörren innan jag kan gå... Oj, shit. Wookie. Det låter som att den är här inifrån. Men jag vet inte. I don't even know. Let's open this door and we will find out. Kom igen. Upp. Jag vill in. Men det går till... Eller vänta, man kanske... Oj, shit. Det är han ju. Typ. Tror jag. Jag vet inte vem det är, men... Han känns bekant. Dö, tack. Och nu dog han. Det var jättebra. Vad gör han? Okej, han sitter alltså fast på... Okej. Det är lite störande att han hänger där, så... Okej, nu... Okej, men gå ner snälla. Måste du hänga där snälla. Ner. Så, tack så mycket. Nu går vi vidare mina grabbar. Och jag ska reloada mitt maskingevär. Som tar jättelång tid att reloada. Okej. Checkpoint for the good. Det här ska... Oj, shit. Det är Grievous ju. The fuck? Gud vad coolt. Shit. Inte hans elaka vakter som jag inte gillar. Ska jag få döda Grievous? Jäklar vad coolt det hade varit. Det är liksom typ bossen bland vita i alla fall. Om vi bara spränger den. Så är det någonting. Vi går neråt. Vad är det här då? De där på en gång med den här saken. Den är lite OP. Ingenting där, okej.
Oh, jäklar! Ser ut som någon ork eller någonting. Jag såg honom ingen. Ah, vad gör han? Vad gör han för något? Hej då. Jag skiter i det här. Okej. Okej, jag skulle ju kanske backa lite mer innan jag tryckte på knappen kanske. Gud vad cool han är. Han är ascool. Ni kan hålla på och strida medan jag håller på med den här. Det är mycket sån här grejer man ska göra på döda och sånt här. Okej. Okay. Oh shit, där är den. Den har kraftfält eller någonting. Någon typ av kraftfält har den. Det bästa är en save point här, eller på att säga. Save state. Döda honom, Tarfall! Ja, men om Tarfall kan döda honom åt mig så blir jag jätteglad. Jag måste skjuta honom. Jag riskerar att träffa Tarfall. Kom igen! Och Tarfall attackerar. Och den andra roboten sticker sina rosa pinnar in i Tarfalls hår. Ja, det ser bara fel ut på något sätt. Ja, men dö snälla. Varför är den här så stark? Det börjar sluta skott här. Åh, shit. Det här är inte bra. Jag har inget annat. Där. Va? Vad hände? Okej. Okay. Jag hängde inte med vad som hände där, men... Skitsamma. Vi tar det... vad var jag på? Var la jag min save state? Tror jag la den där, va? Yes. The bodyguards. Dö! Om du bara kan... Dö! Det tror jag att du får spränga Tarfall hela tiden. Men snälla! Varför är den här så himla stark? Shit! Snälla, döda honom åt mig, snälla. Va? Vad var det jag skulle... Jag fattar inte vad det är jag ska göra, jag bara förlorar. Ska jag ut till Grievous kanske, eller vad? Vad? Ska jag ut till Grievous kanske? Ja, han har ju åkt, så det... Jaha! Jag ska alltså skydda Tarfall alltså. Ah, shit! Det här är omöjligt! Han är på mig nu! Shit! Snälla, sluta! Gå på Okin istället, jag ångrade mig. Jag kommer dö. Snälla, på honom! Bra. Om du bara går på mina gubbar medan vi skyddar Tarfall. För mina vänner är liksom inte lika viktiga. Typ. Åh, det här är inte bra. Det här är inte... Oj, flytta på dig! Tjock björn! Nu får knifea ihjäl honom igen. Åh, shit. Nu dog han med... Nej! På han! Åh, shit. Om du bara går på mig. Gå på mig! Du får inte döda min håriga vän. Åh, shit. Åh, han dog! Det var jobbigt. Det stod The Bodyguards på min så här checkpoint-grej, så jag ska bara spara här. Okej. Okay. Så jag vet inte, men... Men kan inte du bara gå och skydda dig själv? För du utsätter dig själv för fara. Är det en till? Jäklar. Det här är inte bra. Men snälla, måste just du försöka döda honom? Vart tror han vägen nu då? The fuck? Där uppe! Ah, shit, vad gör han? Ja, döda min vän. Det är bättre än att döda Tarfall. Okej, nu kör vi. Men vad? Sluta göra det där. Snälla, det är störande. Nu bara kan... Kom ner. Han är riktigt på mig nu alltså. Shit. Han klättrar på väggen med. Måste han göra det, eller? The bodyguards! De är inte att leka med. Shootade han i luften? Jag shootade han lite i luften. Shit!
shit, shit. Nu är han arg. Men han borde ju dö snart tycker man ju. Ah, snälla, döda inte min kompis. Döda. Här var det skott. Shit. Tarfo får inte dö. Du sluta. Daj. På mig istället. Gå på mig. Inte Tarfo för all del. Snälla. Ah. Oh shit. Doan. Oh. Han dog. Alltså det här var... Nu måste jag spara här. Om jag säger, vi raderar lite gamla checkpoints här. För jag vill inte hålla på. Det där var jobbigt. Alltså, himmel höll jag på att säga. Typ. Okej, vi är nya här då. Så, nu är jag säker. Nu kan vi köra vidare. Okej. Om Wookin följer med oss så ska vi gå och utforska världen. Kan stå och snipa här? Nej. Ja. Ah. Titta vad bra det gick. Nytt ställe till och med. Åh, titta vad coolt. Nu är vi i där det är skog liksom. Slimers. Patrol. Jag har ingen aning om vad det betyder, men Shitama. Det verkar farligt i alla fall. Här är det shotguns. Det vill jag ha. Kör vi! Jag älskar shotguns. Åh, jäkla! Det är ju minor här ju. Okej, jag kommer inte kunna skjuta dem härifrån, men den i alla fall, den saken är säker. Om vi bara kan. Vi bara sprintar över nu då. Okej, nu kör vi. Shit. De har stannat mig. Inte stannat mig, men de har stannat mig. Med U. Dö! Shit! Jag vet inte vad det är med mig. På något sätt är jag inte i form för det här. Jag är gammal nu. Jag är över 40 år. Nu är det jag inte. Det tror jag inte att ni tror heller. I så fall är ni lite sådär. Lite sådär halvt i huvudet. Nej, men se jag gammal ut? Nej, jag gör inte. Det hade varit synd. Oh shit. Slängde han på någon skit. Det är alltid samma fiende. Det är det som är så uttråkande. Det är aldrig något nytt liksom. Men sluta gå baklänges. Snälla. Och här är ju druiden. Kom igen. Okej. De här är inte så det smartaste att använda shotguns på, har jag märkt. För de liksom, det sätter inte på något sätt. Ta den där istället. Den har lite mer skott på sig i alla fall. Ska jag se. Vi ska se. Det sa väl alltid min spanska lärare när vi hade spanska lektioner. Hon sa inte nu ska vi se. Hon sa vi ska vi se. Det var lite störande. Nej, men jag kör på mitt vanliga hederliga klonvapen. För det, jag tror det är bäst att använda. Är det någon labyrint eller vad fasen är det här? Okej. Flytt på dig. Jag vill skjuta mina vänner. De är inte riktigt mina vänner, men de är mina gamla vänner. Det är ett talesätt. Det är ett litet talesätt. Alla bara dör på en gång. Ja, jag bara går. Så om ni inte gillar det får ju ni dra åt helvete. Oj, shit. Vad är det de skjuter på mig? Shit, prone. Man kan inte prona i det här spelet, men skitsamma. Det är han där som sitter där som jag ska döda. Och han sitter bakom ett skydd. Om jag bara kan... Sluta skjuta! Haha! Det fick honom på fall. Och shit, här kommer ännu fler. Om vi bara sätter oss här i. Sätter här i. Jag vill... Hur kommer man upp dit då? Upp! Shit! Här. Men du sitter ju ny sån där i. Skämtar du eller? Okej, var är alla? Oh shit! det ligger en där som ni kan ta. Kommer det fler eller? Var är alla egentligen? Oj, shit, här är det igen. Shit.
Okej, okej. Ja, men det var nog allt. Det var nog allt. Okej. Då går vi vidare. Vi går vidare. Oj, shit! Här ska vi sätta en bomb. Spränga lite. Fast vänta nu, om Trandoshierna kom härifrån, då måste de vara... Det här är jättekonstigt. Men sluta. Sluta. Okej. Titta här, de kom härifrån. Då måste de ha gått igenom gallret. Det verkar ju lite konstigt. Skitsamma. Vi kör, vi spränger snarare. Okej. Nu, loading screen. Det gillar vi. Och det är lite passande, för jag får faktiskt säga tack för att ni tittade nu. Men sluta skjuta. Kan vi inte bara ta det här tyst med lite sniper och ta alla för sig? Måste vi alltid börja skjuta mitt i allting? Ja. I alla fall. Okej. Jag får säga tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så syns vi i del 19. Så hej då.